Det var väl mer alltså under puberteten då som man märkte den här lilla kulan i bröstet typ. Jag började känna som, det blev nästan som små knölar liksom, där det hade varit platt förut. Jag kommer ihåg att jag tyckte att det var jättespännande. När jag kom tillbaka efter sommarlovet, alla, alltså alla hade fått så här bröst förutom jag. Det var i femman, sexan. Sommarlovet till att börja femman. Jag tror att det var i sexan faktiskt som de började växla som mest. En dag var de inte där och en annan dag helt plötsligt så var de i vägen. Man tyckte det var lite spännande för att liksom veta hur, ja, men hur kroppen skulle se ut när den var färdigvuxen. Ja, det första tecknet på att brösten börjar växa kan vara att det känns som små hårda knölar runt bröstvårtorna. Det är körtlarna inne i brösten som börjar utvecklas. Och brösten brukar faktiskt vara det som kommer allra först i puberteten. Någon gång mellan 8-13 års åldern och ungefär 2 år innan du får din första mens. De kan kännas ömma och en del tycker det gör ont eller kliar när de växer. Långt innan jag fick bröst så hade jag så ont. Det kliade mycket och det kunde verka ganska mycket liksom en av dem. Och jag var rädd att det var någonting fel på mig. Det gjorde så ont så att jag typ tänkte att nu har jag typ en hjärtinfarkt eller någonting på båda sidorna. Ja, det gjorde väl lite ont i början. Det blev spänt i kroppen och lite så. Jag hade faktiskt inte ont. Det var många av mina kompisar som pratade om att de fick ont och så. Men jag kände inte riktigt något. En del kanske tänker att brösten växer samtidigt, men det stämmer faktiskt inte. Tvärtom så är det vanligt att brösten växer olika snabbt. Och när de har vuxit helt klart är ofta det ena bröstet lite större än det andra, vilket är helt normalt. Och sen är det ju också så att vi alla får olika storlek på brösten. En del får större, andra mindre. Hur stora de blir kan bero på gener, men det kan också ha att göra med vilken kroppsform du har. Och såklart kan det kännas som en stor förändring när brösten växer. Det är jättemycket pinsamt när jag får bröst. För att man behövde göra pinsamma grejer då. Till exempel man behövde köpa en BH och sånt där. Precis när man hade börjat med BH så var det lite så här pinsamt om man inte riktigt visste om de andra hade gjort det heller. Men det var ju också lite kul. Och sen att man fick en annan typ av liksom, uppmärksamhet. Alltså jag hade vuxit så mycket innan andra. Och för mig var det väldigt, väldigt pinsamt. För att jag kände bara att jag var tjock, jag kände att det var negativt. Det var jobbigt för mig. Ja, jag tyckte det var ganska jobbigt när jag började få bristningar. Jag kommer ihåg en specifik händelse när jag var på stranden med min pappa och min kusin. Och jag hade bikini på mig och han frågade varför jag hade rivit mig där, sa han. Och jag förstod inte vad han menade och jag fortsatte fråga tills han bara pekade rakt ut mot mina bröst framför min pappa. Och det tyckte jag var jättejobbigt. När brösten växer så blir de ju knöliga och ömma. Och de kan växa i olika takt och det är helt normalt. Om du känner att du är orolig för dina bröst, fråga någon vuxen som du har förtroende för eller din skolsköterska så kommer de att hjälpa dig. Om jag hade pratat med 12-åriga jag så hade jag nog sagt att nästan vad som helst kan hända med dina bröst utan att det är något konstigt. Jag tror att jag var ganska orolig att det alltid skulle göra ont. Att det gjorde ont hade ingen aning om först. Det jag önskar att jag visste, men som jag inte önskar vore sant, det är liksom hur sexuellt alla andra ser, eller alla andra ser på bröst. Att det inte är så läskigt och farligt och så som man tror. Jag tror jag var mitt emellan, men det var mer att det syndes mer på mina vänner som var större än mig. Jag tror jag var en av de första i min klass. Jag var tidig med att utveckla bröst, ja. Jag var inte den första och inte den sista heller. Vad tänker jag på? Något som kvinnokroppen får i puberteten. Runda. Olika, väldigt olika. Jag fick i alla fall att det gjorde jätteont här. Och sen blev man så jättekänslig när man gick in i saker. Man bara,